välkomna till kvällens föreläsning. Tjänsteman för ansökningsnämndenhetens Boråskansli. Och jag brukar säga att det finns två typer av människor. De som vet vem Perfekt är och de som inte vet vem Perfekt är. Och vill er stänga av era mobiltelefoner. Jag vill inte höra några telefoner som ligger och surrar som små äckliga vidra insekter. Det är väl okej. Och mitt uppdrag i afton det är att noggrant kritiskt granska revyns innehåll. För den ska vara miljövänlig, den ska vara hållbar. Och jag har skrivit regler. Det ska vara rumsren sång, komposterbar dans, ekologisk handling och miljövänlig humor. Är ni med på det? Vad ska vi ha för temöte nu? Thank you.